Ja, men Jon Dahl Tomasson tillbaka här på träningsplanen på gamla stadion. Hur känns det att vara tillbaka här? Det är ju rart att se alla drängarna igen. Och det är dejligt att vara ute och uppleva fotboll. Det har vi ju savnat. Så det har varit fint att vara tillbaka. Och spelarna, hur tycker du att de såg ut efter 2 veckors uppehåll? Jamen, de har ju haft ferie, kan man säga, med deras familj, men de har samtidigt också fått riktigt tufft program med. De har löpt och vi har skaffat var enkelt spelare cykel, så de också kunde få lavet något styrke på den cykel. Så det så fint ut. Ja, det är en speciell tid nu såklart med corona och dess spridning. Vad känner du själv kring den här situationen? Nå, men det är ju en förfärlig tid för många människor, för många samfund. Där är familjer där mister deras kära. Det är ju inte spännande. Så det är en obehaglig tid. Man pratar mycket om att tvätta händerna och handsprit och liknande. Vad gör ni i Malmö FF för att liksom minska den här spridningen av smittan? Ja, vi har tagit några olika regler. Spelarna kommer direkt till träning. De klär om hemifrån. Kommer de att träna, tar de afsted, får en madpakke med. Så det vill säga vi bader heller inte sammen, vi duscher inte sammen. Så vi prøver att vara sammen så lite som möjligt i realiteten och följa de vägledningar där nu engang är. Det var ju en tidigare försäsong, man var på läger i Spanien, spelade mot Wolfsburg. Hur gör man egentligen som tränare för att liksom förbereda sig för att spelarna ska vara redo när det väl är match? Det är ju det där är lite konstigt för både spelare, för publikum, för alla generellt. Det vet vi ju inte. Det står en dato fast, men den kan nog ändra sig många gånger i förhållande till koppen. Så vi är avvänder den situation, men i mellantiden när vi tränar, när vi kan träna, och vi följer självklart den vägledning där nu en gång är i förhåll till man må träna, så ska vi få något ut av det, så ska vi bli bättre. Och det prövar vi så att sträva efter, och så prövar vi att förbereda på annat vis i förhåll till de taktiska, i förhåll till klipp vi vill sända till spelarna, och när de kommer där avstånd så vi för där fjärrsyn så de kan se vad enkelt okej, det vi vill förbättra, och det gör vi riktigt gott. Pröva att utnyttja den tid på ett annat sätt. Till alla supportrar som väntar och vill se det här Malmö FF, vad säger du till dem? Jamen alltså, först och främst hoppas jag att familjer har det gott, att de ska vara starka, stå samman och hjälpa varandra i den här tid och passa på deras kära, och speciellt de äldre människor. Så allt möjligt heller lycka till dem.